De fick 18 mejl om lån efter sminkköp på Kaja Cosmetics. Och här används mordvapnet i rapvideo. Tre personer döms och kycklingar plågas på väg till slakt enligt nya uppgifter. Ja, god kväll på er och välkomna till Bara Nyheter. Vi börjar med att tre svenska IS-kvinnor och deras barn landade på Arlanda igår efter att ha återvänt ifrån Syrien. Två av kvinnorna greps direkt och var redan innan de landade anhållna i sin frånvaro. En av dem misstänks för krigsförbrytelse, folkmord och brott mot mänskligheten, rapporterar SVT. Den tredje kvinnan hämtades in till förhör. Enligt Expressens uppgifter så är en av kvinnorna Lisa Andersson som bodde i Västsverige innan hon anslöt sig till terrorgruppen i Syrien. De andra två kvinnorna kommer från södra Sverige. Kvinnorna har utvisats ifrån Syrien på livstid då de anses utgöra en säkerhetsrisk, vilket gör att Sverige blir skyldigt att ta emot de utvisade. Tillsammans med kvinnorna så fanns det också sex barn med som nu omhändertagits av socialtjänsten. Handla smink på nätet och förvänta dig sen mejl om reklam på snabblån. Ja, det visade sig vara verkligheten när Svenska Dagbladet testköpte en mascara från Bianca Ingrossos onlinebutik Kaja Cosmetics. Totalt så fick de 18 mejl om snabblån i inkorgen efter köpet. Och det är från de här Kliro, det rapporterar tidningen. Att kunden tar köpet på kredit ses som en affär vid sidan av själva köpet av produkter på nätet. Och enligt Svenska Dagbladet så betyder det i praktiken att e-handlare, som till exempel nu då Ingrossos märke, fungerar som en slags inkörsport till att ta lån. Kaja Cosmetics vd Mikael Snabb säger till tidningen att de inte vill att kunderna ska utsättas av marknadsföringskampanjer på deras bekostnad och att man kommer att ha ett samtal med betalbolaget. I ett mejl till Svenska Dagbladet så skriver bolaget dock att de försöker skicka deras mejl till de kunder som vi tror har fördel av vårt lån och visar intresse för våra utskick. Vidare till något helt annat. Totalt tre män har nu dömts till fängelse för att hantera det vapen som ska användas under dödsskjutningen av 12-åriga Adriana i Norsborg. Vapnet syns i en rapvideo, vilka vi ser på bilder på här. Männen ska ha hanterat minst fyra skarpladdade vapen vid inspelningarna. I musikvideon så syns också samma vita Audi som används vid mordet. Domen rör enbart vapenbrott och jakten på Adrianas mördare fortsätter. Totalt så är åtta personer häktade för inblandning. Tre av dem alltså dömts nu. Två fick 4 års fängelse, den tredje har fått 5,5 år. Vi tar oss vidare till regnskogen i Amazonas som ju tyvärr skövlas i snabb takt. Det senaste året så beräknas 8712 kvadratkilometer har skövlats enligt officiella siffror från Brasilien. Det är ett område som är ungefär lika stort som hela Puerto Rico, rapporterar AFP. Nu så sätter grupper av urfolk ner foten och kräver tydligt agerande ifrån världens ledare att få stopp på avskogningen som håller på att få i oåterkalleliga konsekvenser för världens största regnskog och därmed också världen i stort. I ett första steg så kräver man att länder ska stötta en målsättning som har satts som gäller att skydda 80% av Amazonas regnskog till 2025. Hörrni, vi har ju tidigare i Bara Nyheter rapporterat en del om hur det går till med slakten på kronfågel. De har fått en hel del kritik. Nu kommer ännu mer. Kycklingar på väg till kronfågels kritiserade slakterier plågas redan på vägen dit. Det rapporterar Aftonbladets 200 sekunder. I programmet så berättar en före detta förare att kycklingburarna lastas snabbt, vilket gör att djuren skadas. När de gör det fort så slår kycklingarna ut vingarna så att de hamnar i kläm och bryts, säger personen. Bara i maj månad så kan uppemot 230 000 kycklingar ha plågats i och på väg till slakteriet, enligt Länsstyrelsen i Södermanlands län. Det känns jätteroligt. Det känns ju väldigt speciellt och lite läskigt att jag har fått förtroende för det. Ja, kul ska det bli för Oscar Sia som kommer få äran att rodda Melodifestivalen nästa år. Förra året så var det ju olika programledare varje vecka. Oscar Sia också var en av dem. Men detta år så blir det alltså han själv som håller i alla deltävlingarna. Han lovade dock att han har bjudit in några kompisar också i programmet. Så det kommer inte bara vara han som vi ser i bild här i alla fall. Melodifestivalen 2022 drar igång den 5 februari. Det får ni inte missa. Och missa inte heller Bara Nyheter som är tillbaka imorgon igen som vanligt. Ni får alltid det senaste nytt här. Ta hand om er så länge.